Superlastbilen! Hej Steve! Hej Billy! Det verkar som att ni kom hit i precis rätt tid. Det är massa hål i vägen som behöver fixas. Vi vill ju inte att någon ska råka ut för en olycka. Wow Billy, det är en stor hög med stenar du ska flytta. Okej, det är din tur Steve. Nu ska vi se hur jämn och fin du kan få vägen så att den är säker för alla fordon att köra på igen. Åh nej Steve, vad är det som händer? Det verkar som att något är fel Steve. Åh nej, det där låter inte bra. Stackars dig Steve, du verkar alldeles slutkörd. Jag tror att du behöver repareras. Oroa dig inte Steve. Jag ska säga till bärgningsbilen Tom att han ska hämta upp dig. Under tiden försöker vi få Carl att ringa efter hjälp från superlastbilen. Vägen måste vara klar innan rusningstrafiken ikväll och klockan tickar. Carl, vakna! Steve och Billy höll på att reparera vägen, men Steves vägvält gick sönder. Kan du hjälpa? Härligt! Nu sätter vi fart! Vi uppskattar verkligen din hjälp, Carl. Vilken sorts fordon ska du förvandla dig till? Ja, det blev kanon, Carl. En vägvält är det perfekta valet. Dags att förvandla Carl. Wow, Carl! Jag känner knappt igen dig. Du har en riktigt häftig vägvält nu. Nu kör vi! Vi är framme. Okej, Steve. Superlastbilen kan ta över nu. Här är Tom. Han tar med dig till verkstaden. Hej då, Steve. Oroa dig inte. Vi ska göra klart jobbet åt dig. Det är här alla hålen är, superlastbilen. Som du ser har bilen redan fyllt dem med grus och sten. Helt rätt, superlastbilen. Det är bra att ta det lugnt och försiktigt. Välten måste platta till alla gupp och hål. Steve, vad härligt att se att du är i toppform igen. Titta vilket fantastiskt jobb som superlastbilen gjorde medan du reparerades. Alla gjorde ett fantastiskt jobb. Tack Billy.
Och superlastbilen, kan du vara snäll och tacka Carl för att han skickade dig att hjälpa oss? Hej då superlastbilen! Hej då, vi ses nästa gång. Förvandlingslastbilen Carl! Hej Pickle, vad är det som har hänt? Det verkar som att du har varit med om en olycka. Jag vet. Tack och lov ser det inte så allvarligt ut. Men du behöver såklart hjälp. Tom är på väg för att rädda dig. Titta Pickle, här är bärgningsbilen Tom. Tom, kan du boxera Pickle nu? Vad är det som händer, Tom? Tycker du att Pickle är för tung på grund av lådorna som hon kör? Oroa dig inte, Pickle. Jag har en idé. Vänta att jag får tag på superlastbilen. Han kan hjälpa dig hem. Du, Carl, vi behöver din hjälp. Pickupen Pickle har varit med om en olycka. Vi behöver få hem henne. Kan du hjälpa till? Härligt, nu kör vi! Så vilken sorts fordon ska du förvandla dig till idag, Carl? Självklart! En bärgningsbil är ju vad det bästa! Dags att förvandla Carl! Carl, förvandla dig! Perfekt! Nu ska vi hitta Pickle. Där är superlastbilen. Titta, superlastbilen är här, Pickle. Tom, superlastbilen kan hjälpa Pickle nu. Tack så mycket för att du försökte hjälpa henne. Kom igen, superlastbilen. Nu hjälper vi Pickle att komma hem. Ja, precis så ska det se ut. Försiktigt. Perfekt superlastbilen. Nu kör vi hem Pickle.
Vi tar till höger här. Så där ja. Vi är på rätt plats. Nu släpper vi loss Pickle. Försiktigt. Perfekt superlastbilen. Så där. Det var en jättebra hjälp superlastbilen. Tack. Hej då Pickle. Sköt om dig. Dags att åka hem.